そうそうそうそうそうそう、コミアム、ふんなふんなふんな、ふんなでしたっけ、ねえ、やらねえやら、どうもこんにちは、アフトのポンクことはドラッグオブテレビアンドレスプリーズのドリテアポケのみやみ、いどーはーりょーゆみおーけ、även Tommy, det är jag här. Ja. Gick ni på det? Trodde ni det var... Vi har ungefär samma hårfärg. Ja, men precis. Vi ser typ nästan likadana ut. Exakt. Ja, vi ska fortsätta med Overcooked. Och jag har längtat så. Jajamän. Du har varit lite krasslig några dagar. Ja, det har jag. Så vi får se om du liksom... Om jag kommer dö på kuppen nu, eller? Ja, hjärtattack eller någonting. Ja, precis. Det är jobbigt det här då, att spela Overcooked. Ja, men där. Oj, vad har hänt nu? Oj. Jaha, vi går fram till en annan sak då. Det är en liten mysig så här, en liten... Har du en... Varför ja, jag sitter vet du? Inte du, sitter i en rullstol. Ja men typ, jag är jättesöt nu. Okej. Greetings my small friends. Hallå mina små vänner. Året är nu 1995. Det har gått 2 år sedan vi senast möttes. Okej? Okay? Tiden flyger verkligen iväg. Jajamän. Ni går framåt, ni utvecklas väldigt bra med ert uppdrag. Men ni måste arbeta mer på ett samarbete. Okej. Okay. Ja. Ja, det kanske stämmer då. Vi måste samarbeta. Men det är fastän svårt. Okej, vi ska resa mer österut nu. Onboard my friends. Okej, okay, när hunden var väldigt söt. Ja, vi kanske ska gå ut då. Ja. Alltså, jag vill ha tillbaka min gamla gubbe med potatisnäsa. Jag tycker den här var söt. Vänta nu. Vi skulle dit bara, vi lockade upp, ser du inte att vi, det var ju en ny bit utav kartan. Just det, så vi ska hit. Öken. Right. Jag vill se en riktig Texas burger. Oh yeah, vi testar och ser. 60 peng behöver du. Nu ska jag, där är min gubbe. Jag tyckte ju den här katten var lite det var ju, det är inte en katt, det är inte typ någon sån här tvättbjörn. Det där, men då är det där då? Ja, det där är en katt. Då tar jag den nu. Jag ska ha min som jag alltid brukar ha. Jag har alltid haft den. Jag kommer inte ha min. All right. Okej. Okay. Nej, det är 2 bussar som åker bredvid. Men gud. Vänta, kan jag... nej! Jag dog! Jag dog! Vi får sätta igång då. Ja, jag börjar. Vad har vi där borta? Okej, det är där borta på andra sidan som vi har... Nu kan du springa över. Nu känns det som att nu är jag lite off här. Okej, kött fixar jag. Det är det vi behöver. Vi behöver bröd också. Ja. Jag fixar brödet här. Jajamän, jag hackar lite mer kött. Gud. Jag hackar mer kött så att vi... Nej! Fan också! Okej, jag får lägga den där. Jag fixar det här då. Ja, vi behöver sallad till nästa va? Ja, sallad. Och tomat också. Tomat har jag fixat. Ja, det har du fixat. Jag hackar en till då. Jag väntar på köttet här då. Ja, jag kan inte göra så mycket mer än hacka här. Vad är det där för någonting? Ja, det var den. Och leverera. Ja, nu kan du ta här det som ska användas. Och jag vill ha mer leverera kött. Ut. Ja, jag har det här. Ja, bra. Och sallad. Innan det sticker. Nej, jag ramlade ner. Men har vi inte någon färdig nu? Den första? Vi behöver sallad. Du har skickat ut den redan va? Ja, jag har skickat ut den. Sallad får du sen. Jag gör en ny kött. Ja, gör en ny sallad också vill jag ha. Ja, här. Jag tar salladen. Okej, ställ den där så jag hackar en ny sallad till dig. Så. Kom igen nu! Skynda! Jag gör så här nu. Längre över de här. Så, är det väl en till sallad? Det hade jag där. Ja, perfekt. Bra. Nej, nu försvann den. Nej, du klarade av den va? Ja. Ja, vad bra. Jättebra. Det är ingen varit arg hittills. Perfekt. Du behöver kött va? Mm. Ja, det har du, köttbitar. Jag ska perfekt. Ta den, tänkte jag. Det är mycket där. Kött, så jag ser till att hacka upp mycket här. Ja. Tallriken är rena. Men gud, vad skönt. Jag slänger på köttbitarna där åt dig. Ja, gör det. Så tar jag lite mer sallad. Nice. Vänta, den här. Nej. Ah, jag går inte över. Det är bara dumt. Okej, nu ska jag vänta på köttet här. Det är det någon som är bara? Den där börjar bli illa. Men du har ju kött ligger på grillen där. Precis. Ja, yeah, I know. Skynda. Okej. Okay. Nu. Jag har en jag kan leverera. Den försvann. Där försvann. Ja. Perfekt. Bra jobbat. Och det här är jättebra, det här är skitbra. Ja. Hamburgarna är liksom klara. Det är bara att jag behöver ha lite grönsaker. Okej, grönsaker kan du få nästa gång. Jag ställer den här så kan du lätt komma åt den. Jag har jättemycket kött har jag. Jag vill ha grönsaker. Ja, vänta, jag ska slänga på den. Jag slänger på gör den. På början här. Är den färdig sen? Ja, den är nice. Färdig.
Det var mer grönsaker, va? Ja, och kött. Jag har ingen kött. Okej. Okay. Här. Jag slänger på den. Så. Alltså, nice. Snart. Okej, okay, nu åker de med Sverige. Ja. Så där, bra. Jag ska tar se. Och hackar jag en tomat. Nog... Sallad en har vi sallad. Färdigt här sen. Den har vi på höger sidan här. Bra. Så, jag tar lite mer kött. Ja. För det går ju åt till alla verkligen. Exakt, alla vill ha det. Ja. Men om vi bara får på sallad på den här så är den här klar. Ja, den får vi nu. Och boom, boom, boom. Bam, bam. Springer med allt det här. Oh, shit. Ja, precis. Nej! Fan, jag skulle varit snabbare där. Ah, ja. Men det här är bara, det är så roligt. Jag tycker det här spelet är så roligt. Ja, det är jättekul. Ja. Det är skönt, vi slipper diska den här gången. Ja, jag har inte behövt diska det alls, faktiskt, det kommer renat alldeles. Det är väldigt skönt. Jag har förberett jättemycket här. Bra. Jag slänger på de här, alla de här på. Jag lägger den där. Ja, gör det. Åh, oh, jag hinner. Jag släpper den här. Så! Ja, gör det. Åh, den håller på brinner där borta. Eller den håller på... Tupp den. Ja, det är klart. Bra. Okej. Vad har vi för tid? Vi har 13 sekunder kvar. Vi hinner lite till. Kom igen nu. Den här kan vi nog ta. Snyggt! Oj, den en med sallad klar. Bara. En med sallad bara. Jag kommer med sallad. På! Åh, nej! Ja, men nice ändå. Ja, verkligen. Vi får se hur gick det för oss. Ja, två stjärnor. Ja, det är ändå ganska bra, ja, tycker jag. Ja, det tycker jag. 156 poäng. Ja, det är sjukt bra. Det är jättebra faktiskt. Mm. Får se vad vi låser upp här näst. Oh, det är med grönområde. Men det tar vi nästa gång av Overcooked faktiskt. Mm. Och lämna tummar upp om du vill att vi fortsätter med det här spelet. Och glöm inte att kolla in Jumis kanal. Och så ses vi nästa gång. Glöm inte att klicka här uppe för att se andra videos på kanalen. Och ching chong! Ching chong!